Señora espectacular. Du som tog min korv! Vem är hon? Jag vet inte, hon tog min rulle. Vi ska vara. Nej, alltså inte mig. Jag har aldrig sett. Alltså, vem är du? Hon tog min, det var hon som tog min korv! Känner du henne? Nej. Nej, alltså för det är inte så. Vi ska ha barn. Jag har aldrig sett. Men stick härifrån. Gå! Vad har du gjort med henne? Det är inte jag som, alltså jag har inte gjort. Aha, biljard på kvällarna. Är det det du? Aha, okej. Vad i helvete gör du? Alltså kan du be henne gå? Vad gör du? Släpp! Vad gör du? Låt honom vara! Fan! Nu! Ut med din jävla lotare! Går du? Kom inte här! Nej, mitt barn!